Hej på er och välkomna till en ny video på vår kanal. Ikväll har vi bänkat oss vid vårt matbord i vårt kök och som ni ser så har vi våra hemsökta dockor här invid också. Tanken med den här videon är lite att vi ska försöka göra en liten paranormal utredning för er på kanalen. Ja, precis. Ikväll. Vi kommer också att berätta lite nu innan vi kör igång med själva utredningen. Så kommer vi att berätta lite vad vi har upplevt hittills kring våra hemsökta dockor Vivian och Leandra. Vi har också varit förkylda under över en vecka så det kan hända att det hörs och syns på oss. Så ni får ursäkta, men vi ska göra vårt bästa i alla fall. Vi kan ju börja med att berätta att om ni vill veta mer om de här dockorna och historien bakom varför vi skaffar dem och historien bakom dockorna, så kan ni ta och klicka er in på den här videon nere på vår kanal för att se den informationen först. Ja, exakt. I den videon så berättar vi lite mer utförligt om bakgrundshistorien kring de här dockorna och sånt som den förra ägaren har fått fram och berättat för oss. Så vill ni ha lite mer info innan den här utredningen så rekommenderar vi er att kolla på den. Men vi kan ju kort sagt säga i alla fall att den här dockan eller på min sida så sägs vara kopplad till en 10-årig flicka. Och dockan bredvid Jonas så sägs vara kopplad till en 7-årig flicka. Och båda de här dockorna så kommer ju från USA och vi tror ju att de här flickorna också har bott i USA. Lite så här kort, historien bakom Vivian som hon kallas är att det är en 10-årig flicka som omkom i en brand 1832. Ja, väldigt tragiskt. Och historien kring Leandra som är på min sida här är lite mer så här dold i dunkel. Hennes bortgång vet man inte allt för mycket om. Det sägs att hon försvann under mystiska omständigheter en mörk natt. Så att vi själva har ännu inte fått några indikationer om den riktiga anden och energin som sägs vara kopplad till den här dockan, om var hon fanns, när hon levde. Det vi har fått fram som vi kan inleda den här videon lite med är att vi har fått indikationer av de här energierna som är kopplade till de här dockorna att de inte heter det som de kallades när de kom till oss. Alltså väldigt intressant ändå att vi har fått lite sådana indikationer och det tog ju flera veckor innan vi egentligen alls fick någon kontakt med andarna som är kopplade till de här dockorna. Så vi visste ju inte heller vad vi skulle förvänta oss eftersom vi aldrig har ägt ett hemsökt föremål förut. Så det var ju lite att man gick i blindo och letade svar och man visste inte riktigt hur man ska gå tillväga. Vi testade ju lite att placera ut olika paranormala verktyg och se om vi skulle få svar. Men det tog som sagt några veckor och så började vi få mer och mer indikationer och svar. Och först så valde de att kommunicera via PMB:n. Och det var bland annat den gången som vi fick indikationer på att de antagligen heter någonting annat än Leandra och Vivian. Men för enkelhetens skull så kallar vi de här dockorna i alla fall för Leandra och Vivian. Ja, för att på något sätt förhålla oss till vem som är vem och vad som sker kring dem. Ja, och vi ställde ju lite frågor den kvällen och PMB:n gick igång och spelade. Verkade det som när vi var inne på rätt spår. Så vi frågade ju då om de egentligen heter någonting annat och då började den spela för fullt. Vi fick också fram att någon av dem åtminstone tycker om Ninni. Och vi har ju märkt att Ninni ofta går in i bastun och eller befinner sig i
den här ingången på andra sidan huset där man kommer in den vägen. Hon går ofta dit och sitter där eller går ända in i bastun, och vi har haft lite på känn att det är där de här energierna ofta håller till. Ja, de är väldigt blyga och gör inte mycket väsen av sig som vi känner av, men indikationerna vi har fått, som vi också kan berätta lite mer om alldeles strax, är att de ofta kanske befinner sig i liksom bastuns närhet. Det är ändå liksom det rum som är, ska vi säga, längst bort från det här köket där vi mest håller till kanske. Och ganska intressant var ju också att det var just dit som vi hade riktat PMB när vi fick kontakt in till duschen och bastun. Så det var ju väldigt intressant att man fick lite bekräftelse på att någon höll till där. Nu är det här redan flera månader sedan, så jag kommer inte ihåg så här på rak arm exakt vad som gjorde att vi placerade PMB:n på det sättet, men antagligen fick vi någon form av indikation eller ljud som gjorde att vi ville testa PMB:n ditåt. Det kommer vi att göra ikväll också. Ja, alltså vissa kvällar så hör man konstiga smällar och ljud, och man kan nästan känna att huset på något sätt är mer laddat. Och det är ofta sådana kvällar som vi har lyckats få kontakt. Det är ju inte alla gånger som sagt som vi lyckas få kontakt när vi väl testar. Att det kommer och går lite i perioder. En del veckor så är det mer aktivt, medan det kan gå flera veckor innan vi får nya indikationer eller svar via våra verktyg. Så det är liksom lite så här periodvis. En annan grej som vi har märkt med energin kring de här dockorna är att de är på något sätt väldigt intresserade av när vi själva är insatta i det paranormala och pratar om det, kanske sitter framför tvn och kollar någonting väldigt intressant program som har med det paranormala att göra. Och då brukar vi få små indikationer på att någonting växt i liv. Och jag kommer ihåg en gång när vi hade fram lite PRS och grejer. Vi har det nu som då när vi känner att det är läge. Och du var i telefon och pratade med någon, och precis när du ska berätta någonting om det paranormala och säger ordet paranormalt så går PRSen igång för fullt. Och den står invid dockorna. De står vanligen här bakom oss vid fönstret. Alltså det var väldigt fascinerande. Nu tror jag dockorna gungar till. Det ser ut som att de rör sig, men det är jag som håller i bordet. Ja, alltså väldigt fascinerande när vi liksom lagt märke till tidigare att vi får mer kommunikation sådana kvällar när vi kollar paranormala utredningar och program, och när jag håller på att säga ordet paranormalt så går PRSen igång som lite av en bekräftelse. Så det var ju väldigt fascinerande i sig. Ja. Vi kan också berätta så här inledningsvis om den första gången när vi hade så här rejäl kommunikation med de här dockorna på PMB:n. Det var en gång också när vi var inte beredda på att få så där pass mycket kommunikation som vi fick den gången. Så vi hade inga kameror tyvärr uppriggade, och vi valde också att inte heller filma det med våra mobiler, för att man blev så tagen av stunden och ville liksom kommunicera med den här energin som gjorde sig hörd på ett väldigt intelligent sätt via PMB:n. Så det blev tyvärr inte filmat den gången. Alltså vi ville ju i början också känna in de här energierna lite innan vi liksom valde att börja filma våra upplevelser. Så det var också en orsak till att vi inte filmade den gången. Att vi ville lite testa så här off-cam och se vilka reaktioner och svar vi kan få. Ja. Den gången också så minns jag att vi kom fram till att man behöver liksom humanisera de här individerna och prata som man gör med småbarn eller lite yngre barn innan vi alls fick kommunikation. Först så gör vi som vi brukar, att vi frågar finns någon här och frågar lite sådana grejer, men det var när vi insåg att det var faktiskt barnandar som vi eventuellt har kontakt med här hemma hos oss som det börjar indikera.
Ja, alltså vi har ju märkt lite att de inte så gärna svarar på frågor som gäller deras identitet. Att hittills så har vi inte fått så mycket svar om vem de kan ha varit och sånt som rör det ämnet. Utan det är mer sådana här frågor som man tänker sig att barn skulle uppskatta. Ja. Och också samma gång när PMB gick igång för första gången den kvällen så fick vi reaktioner när jag liksom var lite knasig, hoppade runt och liksom fjantade mig för att se om jag skulle få någon reaktion. När man tänker sig att man ändå pratar med ett barn eller skojar lite med ett barn och skämtar och sånt. Och då gick PMB igång för fullt. Ja, och det var också ett väldigt intressant sätt som den reagerade på. Man kan tänka sig, alltså det lät som när du fjantade runt här och hoppade runt så fick vi som ett skratt på PMB. Jag vet inte hur jag ska förklara det på bästa sätt, men det lät liksom som att PMB gjorde ett skratt sådär så det var liksom, det kom i såna korta snabba impulser att den gick igång sådär plipp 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 plipp, så att vi tolkade som lite som ett skratt. Vi sa det direkt efter att det här ljudet kom att det lät som att någon skrattade på PMB. Ja, alltså väldigt, väldigt intressant också. Och om det är så att det just är 2 flickor som är kopplade till de här dockorna så förstår man ju varför de kanske reagerar på sånt som barn liksom tycker om att prata om eller liksom sånt. Så det är ju väldigt intressant i sig. Vi har också testat att placera ut godisar strax intill dem och lite försökt trigga indikation på det sättet också. Och lite har vi faktiskt lyckats fånga på film med våra mobilkameror och det som vi har haft hemma för tillfället när någonting har skett. Så vi kommer faktiskt också att spela upp några korta klipp från det som vi har lyckats fånga. Ja, vi har ju fått kontakt via PRSen och vi har ju också köpt en Flux för inte så länge sedan. Så via den fick vi också lite svar. Så jag tänker väl att vi lägger in några videoklipp här så får ni se dem och se hurdan kontakt vi fick de gångerna. Ni flickor som är kopplade till dockorna här. Grönt, tack för det, tack! Vi sa ju för en stund sedan att grönt betyder ja och rött för nej, så tack för svaret. Dockorna står där borta på ett bord. Tack för ert svar. Har ni någonting ni vill berätta för oss ikväll? Tycker ni om att prata med oss? Grönt igen, ja. Tack för ert svar. Vi tycker om att prata med er också. Vad kul att ni lärt er eller vet hur den här nya apparaten fungerar. Tack! Jag hör att ni är här. Jag ska flytta på de här växterna också så ser man dockorna bättre. Tappade ett blad här. Ska undvika att gå nära PRSen nu. Kan ni få den att låta ännu mer? Kan ni röra vid den? Gå ännu närmare. Är du kvar? Har ni sett godisarna vi har lagt och... Ja, tack.
Tycker ni om godisarna vi har lagt fram? Det är också några stenar. Tycker ni om godis? Ja. Tack för det svaret. Ja. Kan du röra vid antennen? Om du går riktigt nära så kommer den att börja lysa upp också. Tack. Jag märker att du försöker gå ännu närmare. Tack för det där. Får jag fråga om det är någon av flickorna, tänkte jag säga, som vi har med oss? Då tystnade... Ja. Jag vet inte riktigt hur jag ska tolka det där. Tack. Jag hinner inte fråga klart. Tack. Jag vill på samma gång visa här i de här lådorna. Vi har ju inget liksom som kan påverka. Det är ju liksom porslin bara i de här lådorna. Lite bordservetter och sånt. Ja, det är ju bara liksom fat och muggar. Lite sånt. Och den här lampan här så är ju inte alls ikopplad eller någonting. Tack flickor! PRSen går för fullt idag igen. Det är nästa dag. Och jag pratade i telefon med min mamma och berättade om vad som hände i natt. Och jag sa att vi har lagt märke till att det är när vi kollar något liksom paranormalt program eller paranormala dokumentärer som vi ofta brukar få kontakt. Och precis när jag sa det i telefon så började den här PRSen gå för fullt igen. Ja, nu tystnar den lite. Tack! Är det så att ni triggas av att vi kollar paranormala program? Kan ni få den att sluta låta om det stämmer? Kan ni backa lite så kan vi prata? Kan ni backa? Wow! Tack för att ni vill visa er igen. Får jag stänga av den? Igår verkade ni inte vilja att jag skulle stänga av den. Alltså, ni hör ju hur den håller på. Och det är ju inget som påverkar den. Jag har lite växtodlingar som är där borta och sånt. Men den är ju liksom framför dockorna och det är inget annat där. Tack flickor. Kan ni backa lite så får jag ställa lite frågor? Tack. Tack för det. Och så börjar den igen. Kan ni backa så får jag ställa en fråga? Tack. Jag hinner inte ställa någon fråga. Okej. Kan ni backa lite? Kan ni backa helt? Och så får ni få den att låta om min fråga stämmer. Är det en av flickorna som jag har här med mig nu? Tack. Tack för det. Wow. Är det flickan som är... Alltså jag hinner inte ställa klart frågan. Kan du backa? Tack. Är det flickan som är kopplad till Vivian?
Eller är det flickan som är kopplad till dockan Leandra? Tack för alla era svar. Wow. Okej, får jag ställa en fråga? Är det Vivian som påverkar den? Eller energin som är kopplad till dockan Vivian? Eller är det energin som är fäst vid dockan Leandra? Okej, tack. Tack för det. Får jag ställa en till fråga? Tack. Kan du bekräfta... Jag hinner inte fråga klart. Jag tänkte fråga om du tycker om att vi placerat lite saker framför dig. Eller framför dockan. Lite godis, stenar. Ja, det tycker du om. Får jag fråga en till fråga? Ja. Då kommer jag att fråga den nu. Har du någonting du vill berätta åt oss? Finns det någonting du vill förmedla? Eller någonting du vill säga till oss idag? Nu gick precis fluxen igång. När vi frågade om någon är här. Får vi fråga om det är flickorna som är här nu? Kan du få den att lysa grönt i så fall? Är det Leandra? Eller är det du som är kopplad till Vivian? Vill du att vi fortsätter kolla på videon som vi såg nyss? Är du kvar här? Oj, jösses, vilken smäll! Alltså, det kom en smäll från köket. Så där, nu fick ni ju se lite av kommunikationen som vi har haft med de här andarna i alla fall. Jag tänker att vi kör igång vår utredning för kvällen. Vi har ju inga egentliga förväntningar på vad som kommer hända ikväll eftersom det är så varierande när vi får kontakt. Så vi kanske gör så här att vi klipper ihop den här videon med andra kvällar. Om inte vi lyckas få kontakt just ikväll så byter vi till en ny kväll. Men jag tänker vi testar hur det verkar ikväll och vi börjar här vid bordet med att placera ut några verktyg en kort stund. Sedan kan vi byta plats på dockorna och oss och testa runt lite här. Så vi kör igång. Jag hämtar några verktyg till att börja med. Jag tänker att jag ska visa er lite till att börja med den delen av huset där vi liksom har känt att de här andarna oftast befinner sig.
Och våra hundar har ju även märkt av dem här, tycker vi att det verkar som i alla fall. Så jag svänger er hit, och det är just i det här rummet som vi har riktat in PMB:n till tidigare när vi fick kontakt. Här är ju ingången på baksidan till huset, och här inne så har vi bastun innanför den dörren framför, och duschen här. Vi har lite kläder och sånt på tork här nu just. Men här är liksom en del av huset som vi upplever som kanske mer aktiv, eller vad ska man säga. Det känns som att de ofta håller till just här. Jag tänker också att vi lägger just en PMB ikväll in mot det här rummet och ser om någonting vill röra sig här. Så jag startar en sån som kommer kalibrera. Sådär. Vi har ju också övervak här bakom, så jag hoppas att det kommer synas på övervaket om PMB:n går igång innan vi hinner hit och filma. Vi har ju också övervak därifrån så att man ser hela köket. Ja, precis. Här borta så har vi en övervakningskamera som filmar oss i köket. Men ja, vi kör väl igång då. Vi har placerat ut lite verktyg här på bordet, startat upp PMB:n som ni såg och placerat ut både kattbollar och en flux på ett bord. Hundarna ligger på golvet och leker om det är någonting som hörs. Jag ska starta upp den här handkameran också. Jag tänker att vi startar den här PRS:en här framför oss. Vi får testa om det fungerar att ha den så här i vår närhet. Ni får också hålla koll på EMF-erna vid dockorna om någonting skulle indikera. Våra telefoner är avstängda och vi har ingen pågående wifi här hemma och inget annat som borde störa EMF-en. Som sagt, om ni hör någonting så är hundarna här borta i vardagsrummet och leker lite med varandra, så ursäkta det. Ni får hålla koll på kattbollarna och fluxen också. Det nya verktyget för att se om någonting vill indikera på den. Vi kan ju börja med att fråga om de är här. Vi kanske behöver också, som vi nämnde, prata som till de här yngre barnen. Det brukar inte riktigt funka att man pratar som åt vuxna andar. Så vi kan ju börja med att fråga, finns någon här med oss ikväll? Förutom hundarna. Kan de här flickorna som har pratat med oss tidigare komma hit och påverka något verktyg om ni är här? Ni får röra i vad ni vill som vi har placerat ut. Den här apparaten med metallpinnen framför oss har ni fått att reagera förut. Så gå jättegärna fram till den. Och även PMB:n som är riktad in mot rummet där borta, nära duschen och bastun. Ni kan gå där om ni vill. Det har ni gjort tidigare. Ni får röra de här kattbollarna, kasta ner dem från bordet. Eller så får ni indikera på fluxen som ni gjorde häromdagen också. Vi kan ju börja med att fråga med fokus på fluxen. Finns ni här med oss ikväll? Om ni finns här med oss kan ni få den att lysa grönt som ni gjorde tidigare en kväll. Som ett ja. Och rött kan ni påverka som ett nej. Eller få den att lysa rött för nej och grönt för ja. Vi har också spiritboxen förberedd här framför oss och det
Det är faktiskt ett verk... Nej! Nej. Rött på den. Den vill man inte kommunicera genom. Jag tänkte precis berätta att det är ett verktyg som vi väldigt sällan har testat i samband med de här energierna som är kopplade till våra dockor. Knepigt att vi fick ett nej på den frågan. Ja, intressant ändå. Får ursäkta, hundarna är vilda men de påverkar inte fluxen. Nu är den återställd i neutralläge igen. Är det någon av flickorna som påverkade fluxen nyss? Kan du få den att lysa grönt i så fall? Intressant. Ja, Som sagt, ni får hålla koll på EMFen också. Märkligt att vi fick ett nej. Spelar du ett spratt med oss? Ja. Tyst för tillfället. Ja. Men jag tänker vi kör väl igång en spiritbox kanske. Vi kan testa och händer någonting så kan vi försöka fokusera på det med den här handkameran. Men jag kör igång och ser om vi får några indikationer på den här ikväll. Någonting på... Håll den närmare kanske. Har vi någon här som vill kommunicera genom spiritboxen ikväll? Var det ett svar? Hej eller någonting? Är ni rädda för den här apparaten? Ni får röra i vilken av de här apparaterna? Nu var det någonting. Någonting. Ni får, det jag höll på att säga var att ni får jättegärna gå fram och röra vid de här apparaterna vi har placerat ut. Är ni inte rädda för det här ljudet som kommer ur den här apparaten? Vem har vi här? Det var ett svar. Ett svar? Ganska, alltså ett klart svar men ändå otydligt. Ja, vi får, Alltså, det där lät flummigt, men vi får försöka som vanligt analysera det vi får med hörlurar och sätter in det här. Vem har vi här med oss? Kan du säga ditt namn? Ett svar igen. Det lät som en mansröst, men ja. Tack för dina svar. Vem var det som påverkade fluxen alldeles för en stund sedan? Kan du göra det igen? Ja, någonting där Någonting. också. Eller vill du gå från bastun vid ingången till baksidan av huset? Grönt på den. Kom gående. Definitivt. Wow, kom gående då från bastun. Få PMB:n att spela. Vi har övervakningskamera där också så det borde gå att bevisa att ingen befinner sig där. Du som påverkade fluxen nyss. Kan du gå nära eller mot bastun och duschen? Kan du röra dig vid den ingången?
Den, eller det var ett kort ord tror jag. Kan du säga ditt namn, vem du är? Har vi de här flickorna med oss ikväll? Kan ni bekräfta att ni är här? En röst. Finns det fler energier här med oss? Hur många är ni i så fall? Känner ni till varandra? Har du någonting du vill berätta för oss? Jag tror att vi testar, pausar den här och ser om vi kan få någonting på Ja, de ibland andra så verktygen. börjar det ju hända mer på andra verktyg när man stänger av spiritboxen och de liksom har andra verktyg att kommunicera igenom istället. Kan ni visa er på något annat verktyg? Eller göra en hård smäll i huset? Gör ett ljud så vi hör er. Eller andra här. Är Vivian här ikväll? Var det er som vi pratade med för några kvällar sedan via Fluxen? Kan ni röra någon av de här kattbollarna? Jag som flyttade på stolen så det knakade till. Kan ni få PMB:n, den där apparaten som vi har placerat på ett litet bord där borta? Kan ni påverka den? Kan ni gå framför den och få den att spela? Det vore jättehäftigt. Ni har ju gjort det förut. Ett litet ljud Ja, tror jag jag hör från... det. Nära PMB:n, ja. Ja. Är ni rädda för övervakningskameran som är riktad ditåt? Stör den er lite? Jag undrar om vi ska testa släcka ner. Ja, jag tror det. Och jag tror att vi flyttar på dockorna lite och kanske byter plats på verktygen också. Så vi testar att ändra om lite här och så kör vi en ny session.
Om ni flickor vill göra er hörd eller prata med oss på något sätt, så påverkar någon av de här apparaterna som vi ställt fram. Rör i de här bollarna eller gå här framför mig och få den där apparaten att spela en melodi. Eller rör i apparaten jag har placerat ut framför dockorna eller bredvid dockorna. Och rör i den här metallpinnen så kommer den att pipa till som ni har gjort förut. Så nu lämnar jag alla de här apparaterna fram och så får ni göra oss uppmärksamma om ni vill prata med oss lite. Är ni här? Är det flickorna? Har vi någon här med oss ikväll? Vem var det som fick PMB att spela? Var det någon av er flickor? Tack! Tack för ert svar. Är det du som är kopplad till Leandra? Eller är det du som är kopplad till Vivian? Vill du inte säga vem du är? Kan du få den att spela igen om du inte riktigt vågar säga vem du är? Eller inte vill säga? PMB gick igång precis när jag skulle börja laga mat. Jag gick till kylskåpet som är här, började ta ut lite matvaror och då började den spela. En liten stund innan hade jag försökt prata med flickorna som sägs vara kopplade till de här dockorna och ställt lite frågor och sånt. Och någon minut efteråt så gick PMB:n igång. Jag tänker att jag ska fortsätta laga mat och fixa med lite grejer här hemma. Så ser vi om PMB:n eller PRS:en eller någonting går igång igen. För det känns som att energin försvann. Eller inte riktigt ville kommunicera fullt ut längre. När jag började fråga vem det var. Så vi testar. Vänta lite och se om vi får mer indikationer på att någon är här. Igen då jag börjar laga mat. Har vi någon här igen? Ja. En liten indikation i alla fall. Vill du berätta vem du är? Får jag fråga dig av dig vem du är? Brukar du vara med och se när vi lagar mat och sånt, fixar här hemma? Är det därför du vill göra dig hörd just nu? Men om jag testar att fortsätta laga mat. Om jag går bort hit och fixar i köket lite.
Är du kvar här? Kan du påverka PRSen här också? Har du så mycket energi att du kan få den att låta? Om du tar i den här metallpinnen så kommer den att låta så här. Kan du göra så där? Ja, lugnt igen. Märkligt. Men jag fortsätter fixa lite enkel middag så ser vi om det händer någonting mer. Är ni? Jag skulle fråga om ni är inne i duschen. Wow. Tack. Är det så att ni brukar hålla till där? I duschen eller bastun? Är det den här delen av huset som ni befinner er i mest? Tycker ni om att vara här med oss? Tycker ni om när vi pratar med er? Så det känns som att energierna kommer och går verkligen. Jag ska svänga om er här. Känns som att man får något kort svar ibland. Och så försvinner energin lite eller kanske inte vågar svara för tillfället. Ja, det är ju lite kanske som när man pratar med barn, att de inte alltid vill svara på alla frågor man ställer och så. Att det kommer att gå lite. Men fascinerande faktiskt att PMB:n går igång. Jag tror jag ställer ner kameran tillbaka och så ser vi om vi får något fler svar. Det är en ny kväll och jag har satt mig här vid ingången från baksidan av huset. Och det är ju här som vi tror att energierna rör sig allra mest. Bakom mig har jag dörren till duschrummet och bastun. Så vi tänker att jag ska prova på att köra en Estes här helt enkelt. Vi fick ju en del kontakt via PMB:n tidigare idag, små svar då och då. Ja. Så vi testar lite nu igen med en Estes-metod och jag tänker att jag ställer PMB:n här på golvet, riktad uppåt. Ska se. Sådär. Ska ta och knäppa igång den. Nu kommer den kalibrera. Så om någonting passerar här i dörröppningen så kommer den att spela en melodi. Vi kan ju visa att det här finns ingenting som rör på sig annat än jag och jag sitter inte i PMB:ns väg. Jag ska också ta och lägga igång fluxen som vi har här på köksbordet. Så jag ställer ner kameran. Nu kalibrerar den.
Dockorna står där borta på en byrå. Det är diskmaskinen som låter lite i bakgrunden om ni hör något surrande. Sådär. Vi har ju övervak också på dockorna och på fluxen. Nej. Eller ett rött i alla fall. Jag har ju inte riktigt sagt vad alternativen ska betyda just nu, men rött kom det i alla fall. Okej. Spontant i alla fall. Kanske någon gick förbi. Kan du bekräfta att någon gick förbi nyss? Kan du få den att lysa grönt om du går förbi på andra sidan? Ja. Det kanske var någon som strök förbi. Ja, vi kan ju säga det åt energierna som eventuellt huserar här med oss ikväll att tänd den röda lampan så betyder det nej och tänd den gröna så betyder det ja om ni vill bekräfta eller indikera någonting av det vi säger och gör. Jag tänker att jag kör igång med en Estes och Sandra får ju ställa lite frågor och ja, nu kommer jag på att jag inte har någon ögonbindel faktiskt. Jag kan hämta det så kör vi igång efter det. Så där, jag ska lägga igång här också. Så kör vi igång helt enkelt. Jag är igång. Finns det någon i rummet med Jonas just nu? Kan du säga hej i så fall? Window. Oj, engelska. Window, fönster. Ja, Jonas sitter bredvid ett fönster. Är det fönstret du pratar om? Är du bredvid honom? Kan du i så fall röra vid honom? Få honom att känna av dig. Peta till hans arm. Läpi. Alltså finska. Finska, okej. Vem är det som pratar finska? Hur många energier finns det här med oss? Här. Ja, hur många är ni här? Känner ni av varandra? Finns flickorna som är kopplade till dockorna här med oss ikväll? Vi har ju placerat dockorna där borta. Så om ni vill får ni jättegärna leta. Vad ska jag leta efter? Det lät som att någon visslar liksom sådär. Okej. Vill du att jag ska leta efter dig? Är det en slags lek? Kanske det är någon av flickorna som vill att vi ska leta efter dem. Leka kurragömma. Hide and seek. Fönstret igen. Ja, jag undrar om de menar fönstret här på dörren.
Light. Kommer på engelska. Häftigt. Ja. Vilket ljus pratar du om? Menar du de här apparaterna som lyser? Det står ju en apparat här på bordet som blinkar i blått. Så du får jättegärna testa gå fram och röra vid den om du vill. Långt bort. Långt bort. Vad menar du med det? Är apparaten långt bort från dig? Annars kan du... Vatten. Vad menar du med vatten? Kan du komma och gå här i dörröppningen? Kom gående mot mig. Jag har en tydlig känsla av att någon står, liksom någonting är här till vänster om mig. Du som står bredvid Jonas, kan du viska någonting åt honom i hans öra? Jag kände mig lite så här undanträngd nästan. Kan ni bekräfta på något av våra verktyg? Dagen. Kan ni bekräfta att ni är flera här? Få någon apparat att lysa upp i så fall. Kan du viska ditt namn i Jonas öra? Nu fick jag en tydlig röst, men Kan du upprepa det du sa? Säg ditt namn igen. Varman. Finska. Kan du säga vem du är? Så jag vet vem vi pratar med. Finns flickorna här? Ni som är kopplade till Leandra och Vivian. Kan du bekräfta att ni egentligen heter något annat? Grönt, ja. Tack för det svaret. Vi har ju fått indikationer på det tidigare också. Vill ni berätta vad ni heter? Oj, det här var någonting starkt, men Kan du upprepa en gång till om du sa ditt namn? Kan du säga det igen i så fall? Vad heter du? Du som pratar. Eller vill du inte berätta vad du heter? Kanske du är blyg? Grönt igen, ja. Elämä. Tack för ditt svar. Elämä. Liv på finska. Vill du berätta någonting om ditt liv? Bra. Menar du att du levde ett bra liv? Kan du bekräfta att du kommer från USA eller att du har bott där?
kan du i så fall påverka den här apparaten på köksbordet igen och få den att lysa grönt? Om du har bott i USA. Berätta någonting mer om ditt liv. Vi vill jättegärna lära oss. Ibland. Jag hörde inte riktigt vad Jonas sa. Är det någon av er flickor som jag pratar med? Nu fick jag en helt annan typ av kontakt eller liksom känsla här. Nu är det en yngre tjej som håller i majoriteten av det jag får igenom. Liksom. Är det du som är kopplad till en av dockorna? Du, den här flickan som pratar. Vågar du gå fram? 7. 7? Okej. En av de här flickorna sägs ju vara 7 år. Den som är kopplad till Leandra. Är det du som är kopplad till dockan Leandra som jag har här? Är det dig jag pratar med? Jag får så jättemycket här som jag inte kan liksom sålla ut. Kan du bekräfta att det är du, Leandra, eller du som är kopplad till den dockan? Kan du visa det på något sätt? Vågar du dig fram till någon av de här apparaterna igen? Eller rör vid de där små bollarna vi har placerat framför dockorna? Du får jättegärna ta i och leka med dem. Vi vill absolut ingenting illa. Vi vill bara prata med er och lära känna er. Jag får jättemånga intressanta läten här men jag kan inte helt tolka dem. Har du ännu någonting du vill... Smått. Smått. Vad är smått? Vill du berätta någonting mer för oss innan vi stänger av? Kan du komma gående här? Om du går här framför Jonas i riktning mot mig genom den här passagen så kommer det att spela en melodi. Ni fick ju den här apparaten att spela den här melodin tidigare idag, så gör det jättegärna igen. Oj vad det pratas på nu. Är ni flera? Är ni flera här med oss just nu? Mera. Är båda flickorna här? Någonting.
Du får jättegärna gå fram och viska någonting. Det lät som att någon viskar någonting. Exakt, och jag höll på att säga att du... Alltså, what? Nu är jag förvånad. Det var exakt när jag höll på att be dem att gå fram och viska någonting så säger Jonas att någon viskar. Kan du viska någonting igen? Gå fram till Jonas och viska. Nackhåren reser sig på mig. Häftigt. Obehagligt. Eller konstigt. Är det du som påverkar Jonas? Jag känner hur håren reser sig. Kan du röra vid hans hand? Om du går fram och tar tag i hans hand. Tytte. Tytte, flicka på finska. Menar du att det är en flicka? Jag tror att jag ska gå fram till Jonas och picka i honom och säga att vi testar Elements. elements. Okej, engelska igen. Vovve. Ja. Tycker du om våra hundar? Är det dem du pratar om? Nej. Vi fick ju det där svaret tidigare en kväll också när jag frågade om hundarna. Om de tycker om hundarna så fick vi ett nej. Och det är ganska märkligt för att tidigare har vi fått indikationer på att de gillar hundarna. Men det är kanske en av dem som är rädd av hundarna på något sätt. Är du rädd för hundarna? Kan du i så fall få apparaten att lysa grönt? Om du är rädd för våra hundar. Eller för någon av våra hundar. Gillar du inte hundar? Är du kanske rädd för dem? Är det en av flickorna som inte riktigt gillar hundar? Ja, jag tror att vi testar. Lyssna. Vad ska jag lyssna på? Berätta någonting för mig. Men jag tror att vi testar en ny session. Så jag ska gå peta till Jonas och säga att vi avbryter den här sessionen här. Vilka konstiga röster. Då börjar det alltid pratas på när jag tänker avbryta sessionen. Ja. Nu kommer jag gå förbi här så PMB:n kommer antagligen att låta. Ja. Oj. Nu går jag tillbaka förbi PMB:n. Skraj jag blev. Ja, jag tänker att vi avbryter den här sessionen här. Vi fick ju en del intressanta svar faktiskt. Det var förvånansvärt mycket sorl liksom i lurarna. Det var svårt att veta exakt vad som liksom var eventuell kommunikation. Men jag sa det, jag hörde i alla fall. Men jag tänker, ska vi ta en liten session
och testa något verktyg i bastun? Det kan vi göra. Jag fick en känsla av att någonting liksom var här, men svagt. Ja. Det är svårt att svara på. Men jag tyckte det var häftig kommunikation. Har vi emellanåt. fått någonting på fluxen? Ja, faktiskt. Okej. Jag har fått en del svar via den, så det var riktigt häftigt. Intressant. Men jag tycker vi förflyttar oss till bastun och testar lite där också. Nu befinner jag mig inne i vår bastu här i totalt mörker och vi får se vad som syns. Jag försöker prata till en övervakningskamera som har night vision. Vi har 2 stycken faktiskt. Nedanför mig har vi fluxen och PMB:n riktad under mig liksom i bastun. Så jag borde inte kunna påverka den härifrån och som ni ser så har vi också Vivian och Leandra med mig här på bastulaben och en PRS placerad framför dem. Så jag tänker att vi testar ett sånt här litet experiment och ja, som sagt totalt mörker här inne i bastun. Finns det någon energi med mig här? Finns ni här med mig? Är det här ni håller till? Gör ett ljud så jag hör om ni är här. Kan ni gå genom den här bastu- och duschgången här framför mig? Kommer PMB:n att spela? Är det här rummet i bastun ni brukar befinna er? Är jag och inkräktar på ert space just nu? Ni vet ju hur fluxen fungerar. Den står redo om ni vill visa er närvaro. Vad tycker ni om att jag befinner mig här i mörkret? Jag har faktiskt spiritboxen med mig här bredvid också, så jag tänker att vi kanske testar en öppen session. Nu ser jag ingenting, men jag hoppas... det där var fel knapp. Vi ska hoppas att vi ska se om jag får igång. Jag måste känna mig fram på de här knapparna och vilken som kan vara startknappen för där. Nu tror jag att den här är igång. Jag testar en öppen session. Genast någon form av ljud eller röst. Har vi någon här som vill berätta någonting för mig?
eller andra här. Vivian här. Berätta någonting för mig. Vi tror ju att det är här ni oftast håller hus. Hemma hos oss. Är ni här just nu? Eller skrämmer jag er? Är ni någon annanstans i huset just nu? Ge ett tecken. Tillbaka vid matbordet. Det var det där vi hade att bjuda på den här gången. Det är ju kanske svårt att veta vad som fastnar på film vilka gånger. Ja, men väldigt spännande indikationer tycker jag vi har fått ändå under de här kvällarna. Jag tycker att det har varit väldigt intressant att kommunicera med våra hemsökta dockor. Ja. Väldigt fascinerande. En liten mellanrapport så här för inledningsvis hur det har gått med våra hemsökta dockor. Synd dock att vi inte hade filmat den här allra första gången vi hade kontakt, men vi ska hoppas på fler gånger. Ja, jag hoppas att vi ska få veta mer om de här flickorna med tiden, att de börjar känna sig tryggare hos oss och vågar liksom öppna upp och berätta om sitt liv kanske till och med. Det vore jätteintressant. Vi kan säkert testa fler och andra metoder framöver, så kommentera jättegärna om du vill att vi fortsätter kommunicera med de här energierna och ser vad det kan bli i framtiden. Ja, lämna jättegärna en kommentar om ni vill se fler såna här videos där vi utreder våra hemsökta dockor. Vi kan ju konstatera helt enkelt att det är lite på dockornas, liksom när de vill kommunicera. Det man kan inte liksom tvinga fram något eller liksom försöka på nytt och på nytt och på nytt, utan det är när de själv vill kommunicera, när de tar initiativ, och många gånger så är det ju när vi är mitt uppe i någonting annat. Vi kollar en film, vi lagar mat, vi städar och om vi råkar ha fram något verktyg då, så det är ofta de gångerna man får kontakt. Ja. Det är de som bestämmer när de vill göra sig hörda, och kanske svårt att få fram någonting så här på beställning under en liten sån här utredning. Ja, men alltså jag tycker ändå att det var väldigt spännande det som vi fick. Vi kommer i alla fall att fortsätta dokumentera det vi lyckas liksom få på film och ljudinspelning framöver också, så gör vi såna här små uppdateringar. Ja, absolut. Så glöm inte att prenumerera på kanalen för fler såna här videos om ni är intresserade av att se det. Och så syns vi i en ny video. Hej då!